Välkomna. Vi har kommit till onsdag i stilla veckan. Och här har vi också ett tema som är aktuellt för oss. Hur vi ska våga möta saker och ting i livet. Vi möter bibelordet förstås, och vi möter också vittnesbördet och musiken. Och både musiken och vittnesbördet vid det här tillfället kommer från Mats Jansson, känd konsertpianist, vuxit upp här i vår kyrka, i Emanuelskyrkan, började spela som liten och kan också idag förse oss med fantastisk musik. Nu finns han med här i afton. Vid sidan av honom så kommer vi naturligtvis också att höra bibelordet läsas och allt det där för att verkligen få uppleva onsdagens tema. Dagens tema, att våga när det gäller. Ja, det är något som vi verkligen behöver be om. Låt oss be. Herre, tack för att vi i olika situationer i livet får komma till dig. Med våra böner, med våra önskningar, med vår förtvivlan. Allt, Herre, tar du emot. Och idag ville vi särskilt be om mod. Mod att verkligen våga när det gäller. Det finns mycket av misslyckanden som vi känner av, men det finns också mycket av förlåtelse och möjlighet, nya möjligheter. Och nu ber vi, Herre, att du i den här samlingen skulle möta oss med ett nytt mod att våga när det gäller. Amen. Thank you.
När Jesus kom till området kring Caesarea Filippi frågade han sina lärjungar: vem säger människorna att människosonen är? De svarade: somliga säger Johannes döparen, men andra säger Elia och andra Jeremia eller någon profet. Och ni, frågade han, vem säger ni att jag är? Simon Petrus svarade: du är Messias, den levande Gudens son. Då sade Jesus till honom: salig är du, Simon Barjona, ty ingen av kött och blod har uppenbarat detta för dig, utan min fader i himlen. Och jag säger dig att du är Petrus, klippan, och på den klippan skall jag bygga min kyrka. När de hade sjungit lovsången gick de ut till Olivberget. Då sade Jesus till dem: i natt skall ni alla komma på fall för min skull. Ty det står skrivet: jag skall dräpa herden och fåren i jorden skall skingras. Men när jag har uppstått skall jag gå före er till Galileen. Petrus svarade honom: även om alla andra kommer på fall för din skull, så skall då jag aldrig komma på fall. Men Jesus sade: sannerligen, i natt innan tuppen gal skall du ha förnekat mig 3 gånger. Petrus sade: om jag så måste dö med dig, skall jag aldrig förneka dig. Och detsamma sade alla lärjungarna. Petrus satt ute på gården. En tjänsteflicka kom fram till honom och sade: du är också tillsammans med Jesus från Galileen. Men han förnekade det inför alla och sade: jag förstår inte vad du talar om. Han gick ut i porten och där var en annan kvinna som såg honom. Hon sade till dem runt omkring: han där var tillsammans med Jesus från Nazaret. Han förnekade det på nytt och svor på det: jag känner inte den mannen. Strax efteråt kom det som stod där fram till Petrus och sade: visst är du också en av dem. Det hörs på talet. Då svor han och bedyrade: jag känner inte den mannen. I samma ögonblick gol en tupp. Då kom Petrus ihåg vad Jesus hade sagt: innan tuppen gal skall du ha förnekat mig 3 gånger. Och han gick ut och grät bittert. Thank you.
att våga när det gäller. Om vi börjar med det ni redan har upplevt, bilden av Raoul Wallenberg som verkligen vågade när det gällde. Med svensk diplomatpass och titeln legationssekreterare vid den svenska beskickningen i Budapest. Man vet inte riktigt hur många, men säkert tiotusentals judare som räddades genom hans och många andras insatser. Med svenska skyddspass och skyddade hus med svenska flaggan utanför. Man vågade när det gällde. Går vi sen till texten om Petrus som förnekar Jesus. Ibland så har jag haft en känsla av att man ser att han inte vågade. Och när jag har förberett den här reflektionen så har jag funderat på, men tänk om jag skulle vända på det här då? Tänk om det är just det Petrus gjorde. Han vågade när det gällde. För att det var redan förutbestämt. Han hade fått reda på redan innan vad han skulle göra. Jo, han skulle förneka Jesus. Inte en gång, utan tre gånger. Det kanske var att han vågade något som han aldrig ens kunnat tänka sig att göra. Vi vet inte, och jag vet inte. Men ibland så kan det kan vara konstruktivt och inspirerande att vända på vedertagna uppfattningar. Josef Julius Wexell, den finlandssvenska författaren, poeten, kanske mest känd i Sverige som författaren till Demanten på marssnön och Var det en dröm, Sibeliussångerna. Han skriver i sitt diktfragment Almqvist: att våga eller icke är det första. Att lyckas eller icke är det andra, och däremellan ligger handlingen. I handlingen ligger livets makt, all lycka. Och själva handlingen, vad är den? Jag funderar över två olika sorters handlingar. Den första utifrån en slags moralisk kompass och den andra utifrån ett självvalt medvetet arbete som ska leda fram till något slags definierat mål. Den första skulle kunna betecknas som, återigen Wexell i Almqvist, det brokiga som heter livet. Eller med lite längre titel, mänsklighetens utveckling till lyxalighet. Också en beskrivning av livet med ett mål. Kanske inte klart definierbart vad lyxalighet skulle vara, men ändå. Här är det alltså hela livet. Vår barndom, vår uppväxt, våra förebilder, vår utbildning, de människor vi möter, de samtal vi för, vår egen reflektion över konsten vi ser, böckerna och dikterna vi läser, de teaterföreställningar som drabbar oss, musiken vi lyssnar till och inspireras av, vilken kyrka vi tillhör, om någon alls, vilken politisk riktning vi identifierar oss med, maten vi äter eller till och med vilket fotbollslag vi hejar på, som utvecklar och förfinar den moraliska kompassen som vi ofta och kanske ibland oreflekterat reagerar och agerar utifrån och formar oss till den människa som i bästa fall både vill och vågar när det gäller. I mitt arbete som musiker och som lärare och mentor till blivande musiker, då oftast genom arbete vid Musikhögskolan i Örebro eller vid Vadstena sång- och pianoakademi, koncentrerar vi oss mycket på det här att våga när det gäller. Det vill säga, hur vågar jag möta min publik? Hur reagerar jag i situationen där ensam uppe på scenen? Hur förhåller jag mig till och bemöter all denna förväntan som finns hos publiken innan konserten börjar? Vilken förväntan har jag själv när jag sitter som publik? Vad förväntar jag mig av musikern eller artisten som är på scenen? Givetvis, att kunna det jag ska göra så bra som absolut möjligt är ju givetvis ett krav för att det ska kunna gå bra. Men det finns också en stor mental del i det här. Hur förbereder jag mig mentalt? Hur tänker jag? Vilka krav ställer jag på mig själv? Är mina mål tydliga? Är de möjliga att visualisera? Även om de flesta målen är olika och det kollektiva tävlingsmomentet och jämförelsen med varandra inte är detsamma inom musik och sport,
så finns det många paralleller mellan musiker och de som utövar sport på en hög nivå. Hur många gånger har vi den senaste tiden inte hört sägas: nej, sista skottet smög ut. Han vågade inte nu när det gällde guldmedaljen eller pallplatsen i loppet. Är det någon skillnad på att våga när inget står på spel? Eller att våga när det gäller någonting? Vi såg Dorothea Wierer, en av världens absolut främsta, bästa och mest erfarna skidskyttar någonsin, totalt frysa fast i Östersundvindarna. Vad hände? Det är klart att hon visste vad som gäller. Hon vet att hon vågar, men trots det. Jag tror att det gäller att i den erfarenhetsbank som man hela tiden bygger ut och ökar på, sparar på bra minnen av olika situationer. Komma ihåg, vårda minnena av de gånger det gick som man ville, då man var nöjd och det fungerade. Goda minnen som man hela tiden kan komma tillbaka till och lugnas av när man står i liknande, men alltid nya situationer. Ett nytt instrument, en ny sal, en ny publik, ett annat ljus på scenen. I uttrycket att våga när det gäller menar jag att det fattas ett led. Att våga vad då? Att våga vara bäst när det gäller. Det vill säga, jag gör mitt bästa, inte att jag är bättre än alla andra när det gäller, men jag gör mitt bästa när det gäller och något står på spel. Eller kanske att våga misslyckas när det gäller. Måste jag våga misslyckas eller våga riskera något för att riktigt kunna lyckas när det väl gäller? Och går väl. Att våga ta ett steg tillbaka när det gäller. Att våga släppa fram någon annan när det gäller. Att våga göra det rätta när det gäller. Det sista är inte lätt. Här måste vi faktiskt lita på oss själva. Och kanske också på den erfarenhet av livet som vi har för att kunna göra det rätta. I dessa tider då vi låter de sociala nätverken bli viktigare och viktigare, när vi ska avgöra vad som är bra och vad som är rätt, vad som är fel, vad som är dåligt, hur jag ska uppfattas, vad jag ska tycka om. Listan kan göras hur lång som helst. Ibland kan ett par gilla synas viktigare än den egna reflektionen. Något som aldrig kan vara det rätta. Att våga tro på sig själv och stå upp för andra när det gäller får bli min avslutande uppmaning till er alla i denna 2021 års passionsvecka.
Låt oss be. Herre, så kommer vi inför ditt ansikte med bönen om att våga. Vi lever i en situation där det behövs mod. Mod att våga markera det rätta, det sanna i en ganska förljugen värld. Vi ber också, Herre, om modet att våga se det svåra i vår egen tid. Med pandemin, med olyckor, med allt det som händer runt om oss. Tack, Herre, för att det här är vår möjlighet. Och därför tackar vi för möjligheten att gång efter annan möta ditt ord också på det här sättet. Tack för dagens tankar. Förankra dem hos oss och förankra dem i vårt sätt att leva. Amen. Ta emot välsignelsen. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.